Påverkas du av en anhörigs drickande, drogande eller spel om pengar? Skulle du vilja träffa en person som befinner sig i liknande situation som du? Vi i behandlingsteamet Täby erbjuder anhörigprogrammet, en samtalsserie i grupp. Välkomna till oss. Jag behövde hjälp och stöd. Jag kunde inte göra detta själv. Jag tog beslutet att en förändring måste ske. Våra tidigare deltagare upplever att de har fått ökad kunskap, känner sig mindre ensamma och att deras livskvalitet har ökat. Anhörigprogrammet ges på kvällstid, det är kostnadsfritt och vi har naturligtvis tystnadsplikt. Välkommen till oss!